En av våra storsäljande routrar är LR77V2 som nu finns i ett utförande som kallas V2G. Häng med ska jag berätta mer. LR77V2G är en vidareutveckling av LR77. Den har en stabilare 4G-modul än LR77 och med stabilare menar jag att den klarar större temperaturområden och mera vibrationer än den tidigare 4G-modulen som satt i LR77. LR77V2G är en stabil router som finns i plast- och metallkapsling. Och om vi börjar titta på routern i plastkapsling så har den i grundutförande då en Ethernet-port, den har två stycken antennportar, den har en spänningsinmatning och den har en IO-port. Den här IO-porten kan man använda för att till exempel styra en funktion eller få ett sms av en larmingång helt enkelt. På baksidan av routern så finns det plats för att fästa ett DIN-skenefäste för att montera den på DIN-skena. Antingen horisontellt eller vertikalt. LR77V2G den levereras dessutom med ett nätaggregat och dessutom med Ethernet-kabel och antenner, modell sprötantenner. De här antennerna har jag testat själv och de här är väldigt, väldigt bra för att vara sprötantenner. Men behöver något kraftigare alternativ så finns det naturligtvis i vårt sortiment. Om vi tittar vidare på metallkapslingen så ser den ut på det här sättet. Den har också en IO-port på framsidan, spänningsmatning och den har antenner. Den här routern är dessutom en så kallad fullversionsrouter. Den har alltså möjlighet att ha flera portar än den här som vi kallar för Basic som har två portar. Så det här är en fullversion i metall och det här är en Basic-version i plast. Och de här extra portarna som är pluggade på de här routrarna. De har man möjlighet att bestycka med till exempel extra Ethernet-portar, det finns IO-portar, det finns RS-232, RS-485. Så det finns en rad olika alternativ. Och även den här routern har plats för din skenefäste på baksidan, horisontellt eller vertikalt monterad. Den här lådan innehåller precis som den här nätaggregat, den innehåller antenner och den innehåller Ethernet-kabel. LR77V2G den är gjord för stabila uppkopplingar. Den har en konstruktion som är gjord för att klara år ut och år in av tuff och krävande miljö. Den är tänkt att installeras på en plats där du inte behöver åka ut och besöka den här regelbundet utan routern är gjord för att hålla uppkopplingen igång år ut och år in. Om någonting händer i mobilnäterna så finns det möjlighet att få ett sms till exempel vid tappad dataanslutning. Och då kan du återinitiera routern till exempel genom att skicka ett sms och be den att starta om. Routern gör själv de här typerna av test att återinitiera mot mobilnätet om någonting går fel i datauppkopplingen. Skillnaden mellan den här som är en basic router och den här som är full är att fullversionen har dubbla simkort. Och med dubbla simkort finns det också möjlighet att byta till en sekundär operatör om det blir störningar i den primära operatörens nät. Och det här sker automatiskt och du kan även ställa in andra kriterier för att byta simkort än just tappad kontakt. Det kan till exempel vara vid en viss datamängd. Fullversionsroutern kan utrustas med GPS. Den här har en GPS-antenn. Och sen finns det också möjlighet att beställa den här med Wi-Fi. LR77V2G har en rad funktioner redan från början. Men det finns möjlighet att lägga till så kallade användarmoduler. Och här kan man då lägga till exempel Modbus-kompatibilitet. Man kan lägga till olika typer av VPN-uppkoppling, AT-kommandon och andra funktioner som är väldigt värdefulla. Det här är kostnadsfria mjukvarumoduler kallar man det för. Som man installerar genom att starta sin webbläsare och ladda ner en fil i routern. Väldigt enkelt sätt att få flera funktioner i den här produkten. Konfigurationen av routern sköts antingen lokalt via en webbläsare eller på distans om man har till exempel ett simkort med fast IP-adress på. Det finns också ett övervakningsprogram till de här som heter RCNet och den här är kostnadsfri upp till 5 enheter. Med RCNet så finns det möjlighet att se olika routrar ute på fältet, se vad de har för kvalitet i uppkopplingen, hämta statistik över tid, se om det finns till exempel tappade paket, något som skulle kunna innebära att man bör titta på en kraftigare antenn till exempel eller att placera routern något annorlunda.
RC-Net är ett oerhört kraftfullt verktyg för att kunna ha koll på routrar som finns ute på fältet. Naturligtvis finns det en rad olika tunnelprotokoll implementerade som standard. Och fullständig information om det här hittar du på vår hemsida. Där kan du också läsa mer om de här routrarna. Och är det någonting som du undrar över så slår du oss en signal på 08-659-4300. Eller tittar in på www.induwireless.com. Tack för att du lyssnade.